Shit, alltså. Ja, här tror jag på. Fisk på direkt här. Äcklar, du vet, de står här nere på botten och den är fin fisk, alltså, ser du? Vi skulle bara dra några kast. Nej, det är två stora hänglås på den svarta. Ja, det här sket i sig totalt, kan man säga. Nu har jag och Mattias äntligen bestämt oss. Det blir Pike Fight River X. Ja, vad händer här, Matte? Nej, fixar i ordning nya kontoret. Freewater senaste. Inne i inlandet, som det kallas. Det är ju så här man vill ha det. Ja, helt fantastiskt, alltså. Det är ju bara att köra igång, alltså. Ja. Sitta här och jobba lite. Men det är inte helt fel, alltså. Den här vin bakom dig, vad säger du om den? Helt fantastiskt, alltså. Kolla. Mm. Barnen leker här nere. Ja. Har det hur bra som helst. Men vi har ett gediget uppdrag. Ja, eller hur? Vad ska vi göra? Vi ska reka lite sjöar, som ni säkert har sett, eftersom det här har ju sänts. Ja. Själva Pike Fight, då. Så att det blir tre okända vatten. Precis, det som är speciellt i år är ju att sjöarna, de är inte loggade. I alla fall några av dem, så att teamen kommer inte, det finns inte en chans att de har varit där tidigare, så att säga. Exakt. Det finns en chans, men uppenbarligen inte, eftersom man ofta väljer vatten som är loggade. Det här gör vi för att teamen på ett enklare sätt ska kunna transportera sig i sjön utan att förstöra sina båtar. Mm. Så att under tre dagar ska jag och Mattias åka runt, hitta bra vatten, logga dem upp i datorn. Kör lite kontorstid där bak, liksom. Exakt, på kvällen blir kontorstid och på dagarna ska vi räcka vatten. Så att, häng med, tre dagar. Nu drar vi. Coola vatten. Yes. Här kommer jag in och stör mitt i vloggen. Men det är ett viktigt meddelande på gång från Freewater-shoppen. Som ni ser så har vi fullt på lagret igen. Det har bara sprutat in grejer här de senaste dagarna. Vi har fatboys, vi har kepsar, vi har tischor, vi har väskor. Vad har vi med, Ludde? Nej, det är det vi har. Det kommer ännu mer grejer om någon månad eller två. Och vet ni vad? Nu kan ni vara med och påverka hur vi utvecklar den nya Freewater-kepsen. Den här är, ja, cool tycker jag. Och vi kommer trycka upp lite sköna ord här, typ ett ord. Vad tror ni om snickarjädda? Slackhugg? Sniptia? Jag vet inte. Kom med förslag. Vad ska det stå på dem? Vi har hur mycket kepsar som helst. Och de kommer ligga i shoppen om typ en månad. Så kommentera vad ni tycker så kanske vi kan skicka ut någon keps eller något till de som vinner. Vi ses i kommentarsfältet. Tjena! Men vet du om det är någon bra gäddfisk i den här sjön? Eller? För vem har nyckeln till den då? Och kan man lägga i båten där? Okej, okay. Ja. Ja, det är två stora hänglås på den svarta. Tack, tack, hej. Ja. Nej, men han var ju störtskön. Alltså, det är ingen fiskevårdsansvar här. Jag pratade med honom förut. De är ju väldigt tillmötesgående, men de förstår ju inte riktigt att vi är här i ett så här seriöst ärende i form av en stor fisketävling och att det är mycket människor inblandade. Utan för de är ju fiske mycket av en hobby. Det är så här, ja, men vad fan. Det är väl bara att promenera resten till sjön, men det är svårt med fem båtar, liksom. Jag har ett vatten här inne som jag vet är ett sinnessjukt bra gäddvatten. Men tyvärr så är det en äldre herre som låser en bom här trots att han inte får. Men han är tydligen helt omöjlig att ha att göra med. Nej, så att vi måste hitta på en ny plan. Alltså, antingen så får vi köra, vi skulle ha två alternativ. Två sjöar som ligger bredvid varandra här och låta teamen på vägen här ute välja var man vill fiska. Ja, det här var ju kört. Ja, shit, vilket meck alltså. Dag två i Pike Fight så är tanken att de ska få välja mellan två sjöar. Och det gäller ju att sjöarna är lite, att de skiljer sig från varandra. Det är tråkigt om det är två sjöar som ligger precis bredvid varandra, där det är samma typ av fiske. Om vi inte får möjlighet eller kan lägga i båten här eller vid en annan sjö eller hitta en annan sjö, då får vi dra härifrån. Nej, vi har ju verkligen inte, det har inte riktigt varit på våran sida. Är det här bra eller?
Så då. Men nu äntligen är vi vid första sjön som vi ska prova att logga. Lite brådis nu känns det som. Och när vi pratar om att logga sjöar, då menas det med att de här sjöarna har liksom ingen... Det finns ingen karta upplagd i Social Map, så att det är det vi gör nu. Vi försöker att komma och åka runt på vattnet och ja, men du vet, logga våra spår för att sen lägga upp i datorn så att det finns. Och när de som tävlar här vet ungefär hur de kan åka. Med deras båtar så kan det vara skönt att kunna dra på lite. Det är ju tävling på tid så att säga. Så... Har du sett någon sten eller? Nej, inte än, men det kommer ju jäkla massa stenar här alltså. De är ju 6 båtar. Det gäller ju att välja vatten som de slipper trängas på. Det måste ju vara en utmaning, det måste hända grejer. Och sjöar kan ju se fantastiska ut från ovan ytan. När du bara står och tittar på dem så här i solskenet. Men när man kommer ut på dem så gäller det ju på något sätt att det inte är... Ja, men bara monoton 3 meter. Ingen stenbotten. Inga gräsbälten och hit och dit. Så det är det vi letar efter. Min uppgift idag är bara att stå här framme, ha koll, kika om det dyker upp några stenar. Då ska jag skrika högt, har du sagt. Exakt. Så det är det jag gör. Sen om du får syn på någonting spännande så... Ja, då jävlar, då skriker jag. Så. Nu för ett litet tag sedan här så klev vi över ett stenbälte. Liksom. Och nedanför det så hade vi 10 meter och kopiösa mängder betesfisk. Men kan vi hitta 2-3 likadana ställen som de här djuphålorna, då känner jag att då har vi ett vatten som potentiellt kan göra succé. Det är ju otroligt fina lekområden här, det är det. Äklar, du vet, de står här nere på botten, men den är en fin fisk alltså, ser du? Titta! Vi har hittat en liten guldhak här utanför. Det är stora och fina gäddor här. Men du ser ju på de här nackarna liksom. Rätt välmående när man ser ut så här. Ser du? Som en jävla planka. Så att vi får se om det är någon som hittar de här gäddorna på Pikepack. Hej då, lilla gubben. Shit, alltså, såg du den första gäddan? Första gäddan som var efter, den... Jag måste liksom reta dem för dem. De har inte åt igång, men det båda har gått inför pikefight. Alltså. Vilken jädda! Morgon! Morgon! Hur mår du? Mår ganska bra. Så klockan är 6.30. Ja, precis. Det är nu... Idag är idag, liksom. Idag är dagen det. Vi måste verkligen få ordning på de här vattnena nu. Nej, men alltså... Du sover gott, eller? Ja, men jag sover gott. Igår var jag lite orolig över... om vi nu skulle få till det här, liksom. Men jag tycker att... nu har vi en gedigen plan. Nice. Det blir Pikefight... River X. Exakt. Vi kommer köra 3 stycken älvsystem. Här slaggar vi. Här klipps det film på kvällarna. Sen är det inte så mycket mer liksom. Eller? Vad säger du? Det är det vi har. Men det är grymt. Det blir inte så mycket roligt än så här. Nej, det blir inte det. Men vi är inte här för att sitta här. Eller hur? Nej. Det låter vi. Nu drar vi härifrån. Det här är första sträckan, det är den vi kommer att köra. Det här är ingenting som vi är supervana vid, men det är superenkelt med den elektroniken som finns idag. Och när man tittar på ekolodet som vi använder oss av, så är det en Lowrance HDS9. Så är det egentligen inte svårare än att i menyn, då hittar du på inställningar och på ditt ekolod någonting som heter logga ekolod. Och vi väljer filformat SLG. Vi väljer ett namn på den här filen. Jag kommer kalla den för ALV1. Eller ALV1 så att jag ska veta på vårt micro SD som man sätter här inne.
där filen sen sparas. Vet jag vad den heter ifall det är som så att vi väljer att logga olika sjöar idag och så vidare. Så, jag vill ha det som heter bytes per lodning. Då vill jag ha högsta frekvens eller kvalitet eller vad man nu kallar det för. Och minneskortet, använder vi det där det står minneskort topp och inte ett internt minne, för det interna minnet är ganska litet. Och sen är det bara att börja logga. Sen är det bara att åka runt hur mycket du vill, åt alla håll och kanter och så vidare. Och sen så lägger man upp det här på Lawrence egna sida, Social Maps. Det är ett ganska speciellt jobb att åka runt och logga en sjö och inte riktigt få fiska så mycket som man egentligen vill. Man ser något hett ställe som man vill fiska på, men man får bara åka in och logga det. Man ser lite betesfisk, man ser lite fisk på lodet. Vi har läst av nästan hela området här. I alla fall det vi tänkte läsa av har vi läst av. Fiskat lite grann, sett några fiskar som har följt efter och sådär, så att det är ju bara positivt. Men tänkte lägga några sista kast här i det här bakvattnet innan vi tar upp båten och sen bladar vi hem och laddar upp inför nästa dag. Eller hur, Johan? Ja, exakt. Shit, vad coolt. Fisk! Fisk på direkt här. Det är helt sjukt. Shit, alltså det här är väldigt gott tecken. Oj, oj, oj. Liten älvgädda. Ja, exakt. Vi ser att de finns här. Och att den här hade lekt så att... Fan, det som händer, Matteus? Nej, kommer lite borre här och slog till. Wow! Liten schysst älvborre liksom. Vad heter den här? Fatboy. Jo, men färgen. Jag kommer inte ihåg. Ja. Tigersåsen. Jag har ingen aning. Vi får komma upp här bredvid i text bara. Där. Ja, grym du är alltså. Samma, vi skulle bara dra några kast. Ja, hörni, det här ser lovande ut. Men det här är något, kan vara ett potentiellt dag ett vatten. Så rampen är ju grymt bra. Vattnet jättebra, mycket fisk. Coola ställen att fiska på. Men det här känns väl kanon, Johan, eller? Ja, men jag tycker det. Alltså, det är så stora ytor här så att det är löjligt. Man blir liksom lite mörkrädd av att bara se det här. Så ja, hörni. Sista stället att titta på. Nu har vi lagt 3 dagar på det här. Vi har hittat vattnena som vi ska köra under Pike Fight. Det känns ändå rätt bra, tycker jag. Nu har ni fått en liten inblick i hur tufft det faktiskt är att välja och hitta bra vatten. Så att jag hoppas på något sätt att ni kanske har lärt er någonting också. Hur man loggar, hur vi tänker när vi väljer sjöar. Och ja, det är tidskrävande, men det är ganska kul. Nu börjar vår resa hemåt, så jag hoppas vi ses snart igen. Drar vi!